Hej kompisar! Hej! Hur är det idag? Bra! Ja, idag ska vi plantera såna här fina plantor. Mm. Och på dem kommer det att växa ut röda frukter som är nyttiga och goda. Jättebra, vad snyggt det blev. Vattna ordentligt. För här inne i växthuset blir det så varmt. Alltså vattnet avdunstar med detsamma. Ge dem ordentligt med vatten. Om man är ett frö, då behöver man vatten. Sin frö, kärlek och en plats där man kan gro. Och då börjar man växa. En liten bit i taget. Någon får fina blad och blommor. Någon får komma lite i roten då. Om man växer som en kaka, en liten bit i taget. Och snart är man någon som